Anknytningsteorin är det säkert många som har hört talas om, och den har funnits med väldigt länge och är som sagt bara en teori och ingen exakt sanning. Men jag tycker att den förklarar väldigt bra hur man fungerar och varför relationer fungerar bra eller varför de fungerar mindre bra, och att det är ett av många perspektiv som kan vara bra att titta på. Och anknytningsteorin utgår ju lite från att man föds som lite hjälplöst barn. Man är helt utlämnad till världen och att någon ska ta hand om en för att överleva. Så oftast är det ju sina föräldrar som tar hand om en och är sina omsorgspersoner. Och för att ha den närheten och få sina grundläggande behov tillgodosedda så behöver barnet utveckla strategier för att hålla dem så nära som möjligt och överleva. Och barnet utvecklar då den här anknytningen via samspelet med föräldrar beroende på hur sina föräldrar fungerar. Svarar de an på barnet eller svarar de inte an på barnet, så hittar barnet strategier för att överleva. Och det här är väldigt användbart när man är liten, för att då får man så mycket som möjligt av sina föräldrar. Men man har ju kvar det här senare i livet, vilket då kan sätta lite käppar i hjulet, för att då behöver man kanske inte ha de strategierna längre för att man har andra relationer och så. Och det här kan vara förhållningssätt och strategier och verktyg man använder både i relationer till vänner men också i kärleksrelationer. Man pratar egentligen om att det finns trygg anknytning eller otrygg. Och i den otrygga anknytningen så brukar man dela upp det i 3 olika kategorier, varav en är ambivalent anknytning, undvikande anknytning och desorganiserad anknytning. Och det här är ingenting som är statiskt. Bara för att man föds med ett så går det liksom, eller skapar ett när man föds, så går det att förändra senare i livet och sånt. Men ofta så känner man också igen sig i en typ av mönster helt enkelt. Och det är därför också man säger att det är så viktigt just från barnet föds och de första levnadsåren, för det är då de här mönsterna skapas hos barnet. Och som sagt, barnet knyter oftast an till sina föräldrar eftersom det är de som oftast är sina omsorgspersoner. Men bor man i ett familjehem eller kanske det är någon mor- eller farföräldrar som tar hand om en, så är det ju de som blir ens omsorgspersoner. Man kan också såklart knyta an till flera olika personer, men oftast är det de som har den här vardagliga omsorgen om en. Och det har gjorts flera experiment på just anknytning mellan barn och föräldrar. Och jag får ju inte lov att använda de filmerna i min video, så att jag har länkat de videoklippen här nedan i beskrivningen om man vill gå in och kolla. För det här är olika exempel man har gjort där man har haft ett rum där en mamma och ett barn har fått gått in i. Och sen så lämnar föräldern rummet och så ser man vad som händer med barnet. Och sen ser man också vad som händer med barnet när föräldern kommer tillbaka. Och det här är väldigt spännande. Och bara om du pausar den här videon och så gissa bara helt själv nu hur du tror att ett barn reagerar. Hur skulle ett barn reagera om ett tryggt barn? Hur skulle ett tryggt barn reagera om föräldern lämnar rummet och sen kommer tillbaka in i rummet? Och hur skulle ett otryggt barn reagera?
Så vill ni så pausa videon och bara ge er själv en fundering. För det många tror är att barn som inte bryr sig, inte blir ledsna, att det är de som har en trygg anknytning till sina föräldrar, för de är så självgående och självständiga. Men det är ju de som har en otrygg anknytning i att de räknar inte med att sin förälder finns där och att de har inte den här tryggheten i sin förälder, utan de har en trygghet i att, eller de har ingen trygghet i att någon finns där för mig. Så att de här barnen reagerar oftast inte ens när sin förälder går eller när han ens kommer tillbaka. Och det är ju ett tecken på att det är en otrygg anknytning, för att de trygga barnen, de blir ju ledsna när min trygghet försvinner. Men det är också de barnen som blir glada när när föräldern kommer tillbaka. För att de räknar med att okej, nu är jag i trygg hamn igen. Nu är hon tillbaka. Nu har jag min trygghet här. Medan ett ambivalent tryggt barn blir jätteförtvivlat när föräldern går. Men blir också ganska otröstligt när föräldern kommer tillbaka. För det kan vara så att det blir jätteledset och det liksom inte riktigt vet. Det kan vara de barnen som vill bli nersläppta och uppsläppta och nersläppta och upptagna. För att de hanterar inte det här. Okej, ska du gå igen snart eller inte? Den här oförutsägbarheten. Medan de här självständiga barnen, de har ju mer den här undvikande, otrygga anknytningen i att mamma eller pappa finns aldrig där. Lika bra att jag klarar mig själv, så jag bryr mig inte om du går. Det är också sådana barn som kan gå fram till främlingar och är lite gränslösa. Så att de barnen som har trygg anknytning, det är oftast de som blir ledsna när sin trygghet går, men också som kan bli tröstade när sin tryggaste person kommer tillbaka. Så om vi ska börja med den trygga anknytningen, då är det ett barn som har föräldrar som ser barnet, hör barnet, kan lyssna in barnets behov. Det förstår barnet vad han behöver och den hjälper också barnet i att hantera sina känslor och hjälper den i den situationen den är i. Den plockar upp barnet när det är ledsen, den tröstar den när den är ledsen och har fokus på barnet går före sig själv. Och de här barnen blir väldigt trygga i sig själv, för de vet att de har en trygg hamn att komma till. De vet att behöver jag hjälp så kommer någon och hjälper mig. Behöver jag tröst så kommer någon och trösta mig. Och de växer upp i en känsla och anknytning i att relationer är trygga och de är säkra och de är bra. Det är okej att vara sårbar och sånt. Så de här barnen sen när de växer upp, de blir väldigt mer trygga i att våga göra fel, att våga tro på sig själv, att skapa goda, långvariga, varma kontakter både med vänner men också i kärleksrelationer. De har ingen sån rädsla i att bli övergivna eller sårade på det sättet som i en otrygg anknytning. Och det är inte så att bara för man har en trygg anknytning så blir man inte ledsen om något händer i någon relation. Men man har inte samma grundkänsla i att relationer är farliga för mig eller att jag kommer dö om någon gör slut med mig eller på det sättet. Och trygg anknytning, det är den vanligaste anknytningen bland människor, att man
växer oftast upp med en trygg och säker hemmiljö och föräldrar som svarar an på sina behov. Sen har vi de otrygga anknytningsmönstren, ambivalent, undvikande och desorganiserad. Den ambivalenta anknytningen, då är det barn som haft föräldrar som har funnits där ibland. Det har varit lite oförutsägbart att ibland är jag ledsen, då får jag tröst och ibland får jag det inte. Och att de här föräldrarna har ibland haft lite sina behov för barnet, utan de har gjort det när de haft lust, tid, ork och mått bra. Då har de tagit hand om barnet och så ibland har de inte gjort det. Detta skapar en oförutsägbarhet hos barnet för att de vet inte när finns någon där eller när finns någon inte där. Vilket gör att de kan bli väldigt klängiga som barn, men också väldigt otröstliga. Att även när jag är i mammas famn så blir jag inte riktigt lugn, för att jag vet inte hur länge får jag vara här. Får jag vara här den här gången men inte nästa? Så att de här barnen kan bli väldigt känslomässiga mer än tankmässiga. Till skillnad från den undvikande som är mer tankemässig, som vi ska gå in på sen. Men de här barnen lär sig därmed att relationer är oförutsägbara och jag vet inte riktigt, vilket skapar en orostress i nervsystemet och inne i sig själv. När man blir äldre så kan man få problem med kanske i kärleksrelationer, att man blir väldigt avundsjuk, eller även i vänskapsrelationer också, att jaha, vill inte du vara med mig, eller jaha, ska du ha en annan kompis nu, eller om sin pojkvän eller flickvän inte svarar på sms direkt så kan man vara den som skickar 20 olika typer av sms. Vad har hänt? För direkt då sätts det igång i nervsystemet att undrar om jag blir lämnad nu. Kommer personen komma tillbaka till mig? Och det skapar ju en jätteosäkerhet, för att det blir också att personen blir väldigt klängig och också oförutsägbar, vilket blir väldigt påfrestande som vän eller partner till den här. För när man är tillsammans är det väldigt, väldigt bra, för då håller sig ju personen väldigt lugn och känner sig älskad och trygg och det här. Men så fort man inte hörs eller ses så skapar det den här oron, vilket gör att man inte kan hantera situationen. Så antingen kan det vara så att man är jätte på, eller så tar man avstånd helt. Och att det blir så känslomässigt jobbigt. De här personerna har väldigt svårt att vara ensamma, och man känner sig lätt övergiven och har svårt att hantera det här och behöver gärna ha andra människor nära för att lugna sitt system. Sen har vi den undvikande anknytningen, och det här är barn som är mer tankestyrda än känslomässiga, där de har fått sina fysiska behov tillgodosedda men inte de här känslomässiga bitarna, vilket gör att de här barnen upplevs ofta som de här självständiga, duktiga och väluppfostrade barn, medan egentligen är de lite så här avstängda i sina känslor. De kanske inte vågar säga emot, de kanske inte vågar visa känslor, för att de vet att det spelar ändå ingen roll, för det är ändå ingen som kommer bemöta mig i det här. Vilket gör att de lätt stänger av och då uppfattas som väldigt artiga och väluppfostrade helt enkelt. Det är oftast de
upplever jag i alla fall, som man tror har en trygg anknytning. För att de kan man lämna bort hur som helst. Och ja, den kan gå fram till främlingar och säga hej och så. Medan det egentligen handlar om att det är en otrygg anknytning. För att annars går man inte fram till främlingar hur som helst. Så att senare i livet så kan det vara så kan dessa personer ha lite svårt med den här intima, djupa kontakten. De är oftast väldigt sociala och omtyckta av andra för att de klarar att sköta sig socialt, men de har lätt ytliga och kortvariga relationer. Speciellt i kärlek, för att så fort det blir djupt och intimt och det här med känslor och så blir de obekväma och håller sig lite på avstånd och skärmar av sig och kanske avslutar en kontakt. Så att de här är lite tvärt emot den ambivalenta som är mer känslostyrd och mer klängig. Medan den undvikande är mer tankestyrd och mer tillbakahållen. Även om de är väldigt omtyckta så är det svårt att komma dem in på livet, för att det skapar en stress hos dem. Så skulle en ambivalent person, eller en med ett ambivalent anknytningsmönster träffa en person med ett undvikande mönster, så kan det ju krocka lite. För en vill hålla sig lite på avstånd, medan den ambivalenta skapar stress hos och vill komma närmare. Men ju närmare han kommer, desto mer backar den undvikande, och då kan det verkligen clincha liksom. Så ja, det är bara ett exempel på hur det kan krocka. Och till sista otrygga anknytningsmönstret, som är desorganiserad anknytning. Och vissa säger att det är de som inte har något anknytningsmönster alls, medan vissa säger att men det här är en blandning mellan ambivalent och undvikande anknytning. Och det här är barn som har haft otroligt svåra, utmanande och destruktiva hemmiljöer där föräldrar inte alls har kunnat tillgodose deras behov, och det är oftast miljöer där det har funnits missbruk, kriminalitet, psykisk ohälsa, våld och sådana saker, där föräldrarna oftast har haft egna destruktiva och svåra uppväxter, där de inte själva har lärt sig att hantera relationer, eller där de inte förstår barnet alls, utan snarare kan bli rädda för sina barn när de uttrycker sina behov. Det är liksom någon som inte har lärt sig hur barn fungerar, och barnet blir ledsen. Då klarar inte föräldern av att hantera det. Jag vet inte vad jag ska göra, och så blir man arg på barnet istället. Och man reagerar olika i olika situationer. Och det här är många barn som har upplevt i att de har varit rädda för sina föräldrar. Och oavsett hur svåra hemförhållanden man har, eller hur illa föräldrarna eller omsorgspersonerna gör barnet, så kommer barnet alltid att knyta an till sina främsta omsorgspersoner för att kunna överleva. Men det är också svårt för barnet att den jag behöver ha för att överleva, det är också den jag är rädd för. Och det blir ju en jättekonstig känsla hos barnet, att jag behöver dig, men jag är jätterädd för dig. Och det här skapar ju såklart en jätteförvirring hos barnet och jättestora trauman hos barnet. Så senare i livet så kan det vara så att man har väldigt svårt för att skapa relationer överhuvudtaget, och man kan inte hantera sina känslor, man kanske blir arg utan anledning för man klarar inte behärska sig själv. Man
Man kanske misstror sin partner för olika saker, man blir rätt avundsjuk, man tror heller inte att man är värd kärlek, så man gör allt för att också sabotera relationer, för att man dels tror man inte att man är värd relationer, och sen tror man inte att det finns relationer. Du har aldrig haft en relation som har varit bra liksom, så att du vet inte hur du ska hantera det. Så det här är en väldigt utmanande anknytningsmönster, men som sagt, det finns ingenting som inte går att reparera, och sen tar det kanske lång tid och mycket arbete, men jag vill tro att människan är dynamisk, och man behöver bara få rätt hjälp och kunna förstå det och göra annorlunda.